Som sagt, den i mitten av mördarna är så att säga, den som är osynlig, den som kändes lite väl. Så ja, den i mitten, Marie. Det är den som är osynlig. Så du hör ju dem med, vad dum jag är. Ja. Jag tog en hand. Okej, när man är sist ska man försöka hitta luckan. Ja, det är ju det. Det var ju det jag försökte, men jag visste inte vart den var. Nej, för jag visste inte, jag trodde luckan kom fram när man har startat typ 3 generatorer. Nej, jag försökte leta efter den utan då, men sen sa du att det inte gick. Då började jag krångla med det där. Mm. Var jag uppfödd på? Jag hörde inte dig, Marie, som sagt. Jag var bara i närheten. Ja. Det här är det bästa med att inte sitta bredvid Daniel längre. Jag kan ta med byxorna nu. Och du är så svettig. Jag kan se att jag är så jävla nervös av det här. Jag kommer vara lika jävla nervös. Men vad synd om Ogge, för jag gick raka vägen på honom verkligen. Mm. Ja, han snurrar runt. Det var liksom, jag gick runt hörnet på ett hus och så bara puff, vad Ogge där. Har du en viss jag har råkat springa in det typ 3 gånger, Rickard. Jag har ingen tid. Gör så med McNuggets. Men har du en viss tid på dig att hitta, eller hur funkar det? Nej, inte vad jag såg. Det finns ingen tid så. Ja, du fick ju poäng, Saxin. Va? Har jag poäng? Vad? När? Var? Ja, du har fått poäng. Det kanske inte laddar. Alltså, det kan vara så där att det inte... Ja, för liksom, du fick ju... Du hade 2000 någonting i poäng. Ja, men då hade jag hela tiden. Jag har ju testat just det, du satt ju förut. Jag testade en match förut, var därför. Gud, vad snabbt man går med den här. Jag hittar ju ingenting på den här kartan. Här borta. Vem som var med mig, det vet jag. Man fler går ju snabbare, men det är ju större chans att det blir en puff också. Ja, det är lite svårt att snacka taktik med när man är... Jag vet inte hur man searchar, jag har aldrig gjort något här. Hello, who it is? Så fort en av oss gör fel så sticker vi. Ja. Vad hittar jag då? Medical kit, hur tar man... Går jag alltid med den? Hörrni. Ja, det går med... Jag har ingen aning. Den går alldeles för fort. Det är när du skadar. Ja, men kan man bara en grej på sig eller? Ja, jag tror det. Oj. Marie, vad tyst du är. Hon är väl räddast av alla. Jag tror fan det. Ingen klant här nu, den som sitter med mig. Nej, det säger samma. Det är du alltså. Ja. Det är så jävla svårt här. Jag är på andra sidan väggen. Nej! Hoppa då för fan! Oh, det är ingen fara längre. Bort med dig! Marie, jag är inte mig nu. Då skrämmer jag dig. Jag vet inte. Vad följer inte efter mig, Marie? Men, tror jag vet om jag följer efter. Aj! Inte mig, Marie. Vadå, vi kör ingen lag här bara. Jo, vi är teamwork. Nu ska du få, Daniel. Vad fan, jag är... Yes. Teamwork, Ogge, teamwork. Get out of here! Sprang vi åt samma håll eller sprang vi åt olika? Ja, vi sprang åt samma håll. Bra, vi hade samma idé. Fintar jag bort dig, Marie? Nej, jag lämnar dig. Jag tror jag fintar bort dig. Nej. Låt mig tro det i alla fall. Åh. Good, okay, good. Nice. Jag såg någonting där borta, dit vi var på väg. Man kan använda heal kit 3 gånger. Och lyckades inte så, Dak. I'm the best. Sagt, hör man det börja dunka så får man ju börja tänka sig för. Det är så jävla svårt att starta de jävla generatorerna. Mm. Fuck. Jag är så dålig på det där. Hello. Hello. Good one.
Du är ganska dålig. Jag har fixat två redan. Hej. Oh. Jag lägger mitt skåp. Jag är rädd. Har du börjat titta i skåpet? Oh, bakom oss, okej! Okay. Spring! Oh, crap! Och sen den här gubben var jävligt seg om man jämför med den Marcus valde först. Jag körde väldigt snabbt när det var mörkt, eller när man gick osynlig. Fan, generatorn då? Aj! Tog du mig? Nej, hur tog du mig ner genom fönstret? Mellanslag med dig. Jag trodde man kunde slå ihjäl dig. Hej, hej fruntimme. Tappa den. Det var din gubbe låter. Vart är generatorn? Aning. Ja, nu kommer jag hänga här en stund. Jävla skrikande. Går du ingenstans och letar? Du kan inte slå sönder dem. Du får... Vem är långsamt? Passa dig. Andra hållet, långsamt. Jag kan inte sitta och hjälpa dem. Nej, alltså jag ser deras silhuetter långt bort. Det är det som är. Det är ju. Vi vill sitta och hjälpa. Ja, det är det som är grejen. Konstigt, varför... Why ain't nobody helping me? They hate me. Everyone hate me. Jag kommer, Rickard, jag kommer! Jag har sagt Kaps, det är lugnt. Du missade att jag... Spring! Men du hjälpte att döda mig, typ. Det missade du. Nej, jag såg det inte ens. Jag är en dålig mördare, helt enkelt. Vi försöker hitta generator... Vi hittar inga generatorer nu. Jag hittar en! Jag är så dålig på det här. Du räddar mig så dåligt. Nej, okej då. I saved one. Är det, vem är det som... Då måste jag stanna och torka av. Nej, kom inte hitåt, vännerna. Kom igen. Fuck! Det var så svårt. No! Jag har ett speciellt litet plats för dig här, Marcus, ska du se. Nej, det fanns det inte på den här kartan. Vad där? Det är öppet traps, vadå finns det traps? Men hallå, han kan inte avslöja min gubbes specialitet. Hej Marie! Jag blev jättig. Hej! Okay. Ja, ni är det. Jag har... Wiggle, Marcus! Wiggle! Jag fick igång generatorn. Det är en jävla fluga som hoppar på mig. Vi behöver ha en till. Ja, Ogge gjorde klart den så. Nej. Men fast hoppar jag in så står Marie där! Stick, Marie! Stick! Gör det inte ens. Åh, bra. Jag hoppade in genom fönstret och så sprang jag rakt in i dig bara. Så gjorde jag med Rickard förut typ 1000 gånger. Finns en till generator. Åh, fluga är väl dö? Ja, den var hoppa på mig. Det finns mer än en här för. Ja, det ska finnas mer än exakt tror jag. Stick! Gör det inte ens. Åh, bra. Jag hoppade in genom fönstret och så sprang jag rakt in i dig bara. Så gjorde jag med Rickard förut typ 1000 gånger. Finns en till generator. Åh. Fluga är väl död? Ja, den bara hoppar på mig. Det finns mer än en här för mig. Ja, det ska finnas mer än exakt. Men vi behöver ha en till.
Ja, och den är klar nu. Det är jävligt svårt att se. Vart fan är exit då? Där! Vilken tar vi? Måste du gå genom samma? Nej, jag vet faktiskt inte. Det är två. Ja, jag... Jag vet vad vi är. Är det Ogge eller? Nej, det är jag! Mitt hjärta slår. Marie kommer komma närmare mig. Men det är hon! Jag håller ner, jag håller ner, jag håller ner, jag håller ner. Jag öppnar, jag öppnar! Fuck, ni får nog... Ta... Nu frågar, ska vi stanna och rädda Saxin? Nej, nej, stick, stick. Skit i mig. Alltså min gubb, den här gubben var sämst. Wiggle, wiggle för fan! Jag vet inte hur jag ska. Marie, dit in kan du nog inte gå. Du kan nog inte gå in dit, Marie, för det är exiten. Kom igen och wiggla då för fuck sake! Du kan inte trycka för fort, har jag märkt. Det går. Jo, det gick. Fan, snabbt du kommer iväg. Jag escapar, jag klarar det! Ja, stick, vi sticker. Marcus får klara sig själv. Yes. Den här gubben var sämst. Åh, tack för followen, Dennis. High five, Ogge! Jag klarar det! Yay. High five, alla! High five! Det här var jobbigt. Maria tuttsvett nu. Men måste jag vänta på att andra ska escape också eller? Ja, vi alla har flytt så. Alla har flytt. Fy fan, jag är helt svett. Nu vill jag köra som killer. Ja.